tackar Carlssons intervju med Putin gav honom rubriker över hela världen. Nu talar Tucker ut för första gången sen intervju med Putin och vi ska lyssna på vad han har att säga. Jag heter Max Willman och nu kör vi. Ja, Tucker Carlson var med på någonting som kallas World Government Summit 2024. Som jag förstod det så är det någonstans i arabvärlden. Och vi ska se lite vad Tucker har att säga. Jag har förberett lite klipp för er. Så vi hoppar direkt in och så kommer jag kommentera efterhand. Och jag rekommenderar verkligen att stanna till slutet. För det finns väldigt mycket intressant att lära sig från vad Tucker säger här. Vi ska sänka hastigheten lite så ni hänger med. Han har alltså försökt göra den här intervjun i 3 år. Det vill säga sen före kriget i Ukraina. The US government prevented me from doing it. By spying on my text messages and leaking them to the New York Times. And that spooked the Russian government into canceling the interview. So I've been trying to do this, but my country's intel services were working against me illegally, and that enraged me because I'm an American citizen. I'm 54, I pay my taxes, I obey the law. And there was no expectation in the America that I grew up in that my government and its intel services, NSA and CIA, which were always outwardly focused on our foreign enemies, would be turned inward against American citizens. And I'm shocked by that, and I'm infuriated by that. And so once I discovered that that was happening, and I confirmed it was happening, and they admitted that they did it, then I was totally determined, monomaniacally dedicated to doing this interview, not simply because I want to know what Vladimir Putin is like and what he thinks about a war that is resetting the world and really gravely damaging my country's economy, but also because they told me I couldn't on the basis of illegitimate means and for no really clearly stated justification, and I thought that can't stand. I want to live in a free country. I was born in one, and I'm going to do whatever small thing I can do to maintain, you know, the society that I love. You are. Ja, som sagt, många intressanta punkter. Enligt Tucker då så har han alltså försökt få till den här intervjun i mer än 3 år. Och då var det sen innan kriget i Ukraina och han hävdar då att amerikanska då CIA, NSA, alltså deras säkerhetstjänster har spionerat på honom, vilket borde ju vara olagligt om jag förstår amerikansk lag rätt, om han inte är misstänkt för någon form av spioneri. Och han har i alla fall inte blivit åtalad för någonting sådant. Och när han blev sagt då att han inte kunde göra det så gjorde han honom ännu mer bestämd och målmedveten att genomföra intervjun. Och det kan man ju tycka är beundransvärt naturligtvis, och han ville höra om Putin för att det här är kriget i Ukraina är någonting som påverkar amerikansk ekonomi och skadar amerikansk ekonomi, och därför så vill han att amerikanska skattebetalare ska få information om vad Putin tycker om kriget. Och det är ju, tycker jag, bra i teorin. Det som är det stora problemet här är ju att du inte kan lyssna på vad Putin säger, och det har ju de bevisat många många gånger. Så någonstans får man ju dra gränsen när en person upprepade gången, en regim upprepade gången har ljugit. Frågan är hur mycket det tillför att de får prata och synas ännu mer. Jag tycker i grunden att det är positivt att mer utav Putins syn kommer ut, därför att då kan vi också så att säga factchecka honom, kolla vad det han säger egentligen, visa på hans lögner igen. Det blir ytterligare tillfälle att kritiskt granska vad de säger och visa på saker och ting är osammanhängande. Men som sagt, där tycker många annorlunda. Men det var i alla fall Tuckers anledning till att varför han vill göra det här. Nu ska vi lyssna på ett kort klipp till. In the report that you're all familiar with, but and that's very sad, but it had sort of nothing to do with the interview. I wanted to interview Putin because he's the leader of a country that the US government is sort of at war with, though not in a declared way. Sir. Så än en gång, han ville intervjua för att det är ett land som USA är i krig med, men det är inte ett krig som är förklarat och öppet. Och det är ju ungefär likadant i för hela västvärlden och för Sveriges del också, såklart. Running the world. I mean, if this were boxing, the fight would be called by the medic. Och det är alltså, han refererar då till Bidens rapporterade senilitet eller demens, vad det nu är. Det är någonting som inte stämmer med Joe Biden, det tror jag de flesta har sett klipp på. So, and I say that as an American, and I don't have another passport. I don't plan to ever leave my country. My family's been there hundreds of years, and I love it. I am a patriotic American. And I grieve when I see that the president is non-compos menace, and that in my country, it is considered very rude to say that. And you sort of wonder, how did you get to a place where you have an incompetent president who's driven not simply the standard of living, but life expectancy downward, and no one feels free to say that? That's not a political observation. It's a statement of fact, which is provable empirically.
And the most radicalizing thing I would just say for me in the 8 days I spent in Moscow was not simply the leader of the country, who of course is impressive, it's the largest landmass in the world. And it's wildly diverse, linguistically, culturally, religiously. It's hard to run a country like that for 24 years, whether you like it or not. So an incapable person couldn't do that. He is very capable, and many of you know him, and you know that. What was radicalizing, very shocking and very disturbing for me was the city of Moscow, where I'd never been, the biggest city in Europe, 13 million people. And it is so much nicer than any city in my country. I had no idea. My father. Ja, det här är ju liksom anekdotiskt, men det han refererar till det är ju den pågående bland annat då knarkepidemin som är i USA, där du har många hemlösa epidemin, så många som har psykiska problem, många som missbrukar väldigt mycket droger, som bor på gatan och som bidrar till en stadsbild som inte är särskilt trevlig. Elon Musk har också twittrat om det här. Jag har själv inte varit i USA på många år, men att det är en annan typ av städer som är smutsigare i väst än vad de som Tucker växte upp i. Och jag tror att det är en brottslighet som ökar. Jag tror att det är många svenskar som kan känna igen sig i den här bilden också. Han hävdar då, jag har inte varit i Ryssland, men han hävdar då att det här syns inte alls i Moskva. Father spent a lot of time there in the 80s when he worked for the US government and barely had electricity. And now it is so much cleaner and safer and prettier aesthetically. It's architecture, it's food, it's service. Than any country, city in the United States that you have to, and this is not ideological, how did that happen? How did that happen? And at a certain point, I don't think the average person cares as much about abstractions as about the concrete reality of his life. And if you can't use your subway, for example, as many people are afraid to in New York City because it's too dangerous, you have to sort of wonder, like, isn't that the ultimate measure of leadership? Som sagt, jag tycker att han har en hel del poänger i det här resonemanget. Alltså, det som vanligt folk bryr sig om, det är ju alltså sånt som man kan ta på. Det är inte abstrakta liksom, politiska frågor, utan det är saker som man kan ta på. Så som hur känner man sig när man åker kollektivtrafik på kvällen? Är det smutsigt och stökigt i stan? Alltså har det blivit mer smutsigt och mer stökigt över tiden? Jag själv bor på landet. Jag vet inte hur det var att bo på landet när jag var liten, men jag tycker i alla fall att det känns som att det blir mer och mer skräpigt. Folk som öppnar bilfönster slänger ut skräp rakt ut ur sina bilar så att man kan gå och plocka längs vägarna hela tiden skräp. Folk som bara kastar ut plastpåsar och skit bara rakt ut ur bilfönstret. Och man kan ju tycka att det här är små frågor, men totalt sett så är det sånt som medborgare bryr sig om. Inbrott i ladan, haft två gånger. Båda gånger har polisen lagt ner det med vändande posten, anmälan. Och det här är ju en bild som folk tycker ökar med hela tiden. Och det är någonstans det som är det viktiga för människor, för vanligt folk. Och den här frustrationen, att den inte tas på allvar, den riskerar ju till syvende och sist att skapa mer populism och den riskerar att skada demokratin när man inte tar de här invändningarna, den här frustrationen som så att säga vanligt folk har på allvar. Och jag drar väldigt, väldigt tydliga paralleller till Sverige där också. Så att det här tycker jag inte är någonting man bara kan skratta bort, utan det här kommer ju på grund av en anledning. Och varför är det så? Frågar Tucker, och jag tycker att det är intressant frågeställningar. First things first, Putin wants to get out of this war. He's not going to become more open to negotiation the longer this goes on. One of the things we've learned in the course of the last 2 years is that Russia's industrial capacity is a lot more profound than we thought it was. I mean, Russia's having an Russia, this country we were assured was a gas station with nuclear weapons, has a pretty easy time making missiles, rockets and artillery shells, whereas NATO doesn't. So we should think about what that means. One. Det är sant att Rysslands ekonomi boomar. Det finns knappt någon arbetslöshet att tala om. Det är ju för att staten har gått in och lagt väldigt mycket stora beställningar på massa saker med tanke på kriget. Men att de inte har problem, det stämmer inte. De köper ju mycket från Kina, från Indien, från andra länder. Men de har inte tillgång till massa mikrochips som de behöver och så. Men det är klart att i takt med att kriget fortgår och att västsanktioner fortgår så kommer Kina bli ännu viktigare. Och Kina är en väldigt, väldigt stor ekonomi som Ryssland ökar på. Och det är som sagt sant att Rysslands ekonomi har ställts om till en krigsekonomi som är full sysselsättning, det vill säga massor med produktion, ekonomi mår bra, folk har pengar, det ska vi inte glömma bort. Men det här är ju alltså stimulanser som kanske inte är hållbara på lång sikt. Men Ryssland kommer ju se till att de är hållbara genom att pumpa in pengar i ekonomin på beställningar med mera. Och tillverka det som deras styrkor behöver. Och det är också sant att NATO
västvärlden inte har skalat upp ammunitionstillverkning i samma takt som vi behöver. Och även om inte vi behöver det själva, vilket vi gör, men även om vi inte hade behövt själva, så är det ju för att stötta Ukraina. För Ukraina, om inte Ukraina får hjälp, så kommer de att förlora. Jag delar inte hans syn med att Ryssland kommer bli mindre och mindre villiga att förhandla. Det handlar helt om hur det går på slagfältet, och hur det går på slagfältet i sin tur beror i princip, inte helt, men till stor del på hur mycket hjälp väst är villiga att skicka till Ukraina. Så jag delar inte hans analys där. Så vi ska hoppa fram till 11. About like what are the achievable goals here? I have heard personally US government officials say, well, we're just going to have to return Crimea to Ukraine. Well, you don't need to be a Russia soldier. So that's not going to happen short of a nuclear war. That's insane, actually. So even to say something like that reveals that you're a child, you don't understand the area at all, and you have no real sense of what's possible. And so och det han hävdar här, det är alltså att om vad är vår målsättning, vad är västs målsättning? Och det väst har det i många av de här krigen i Afghanistan, Irak och mera. Där har vi gått in och gjort saker utan en konkret målsättning för hur det ser ut, hur vi ska kunna komma därifrån, hur vi vinner kriget. Så att han har en poäng i det, men den här poängen han lyfter upp att om Ukraina skulle så att säga återta Krim, så skulle det innebära nukleärt krig. Jag skulle säga att det ökar risken för det, men jag skulle inte säga att det är givet på något sätt. Och att han säger det, att det är som att det är helt givet, det är ju verkligen att gå in fullt ut i Rysslands narrativ. Det här är ju Ryssland väldigt intresserade att sprida, det här narrativet att om ni går in och tar Krim så kommer vi att använda kärnvapen. Och det här är som ett sätt för att inte få väst att hjälpa Ukraina att återta Krim. Så att jag delar inte Tuckers analys till fullo där. Jag skulle absolut säga att det ökar risken, men att säga att det absolut är så, det är bara att gå Rysslands narrativ. Has any interest in expanding his borders. He is the largest country in the world, and it's very hard to run. They don't need natural resources. There's nothing in Poland he wants. There's nothing he will gain by taking Poland other than more trouble. Och det här är ju bara rent skitsnack, alltså att Putin inte skulle vara intresserad av att expandera sina gränser. Vi har ju sett hur han invaderar Georgien, Ukraina 2014 fram till 2022, sen så fullskalig invasion 2022. Han har återupprepade gånger sagt att rysk etnisk befolkning i andra länder tillhör Ryssland och Ryssland måste skydda dem, Ryssland har ansvar att skydda dem. Sådana minoriteter finns naturligtvis i princip samtliga gamla Varsava-paktsländer, inte minst i Baltikum. Och vad då, nothing he wants. Putin har ju sagt flera gånger att Sovjetunionens sammanbrott var den största geopolitiska misstaget i modern tid. Det vill säga, han vill alltså återgå till ett tillfälle, ett ställe i historien då Ryssland kontrollerar de här andra länderna som då förut ingick i Sovjetunionen. Det vill säga även många av öststaterna. Så att den analysen delar jag inte heller med Tucker. Vi ska hoppa fram till ett sista klipp och sen ska jag ge lite sammanfattning. Och innan vi fortsätter, gör mig en tjänst och gilla videon och prenumerera på kanalen och dela gärna videon med någon som ni tror har nytta av budskapet och av den här. Det är så vi växer kanalen. Och vill ni stötta mig med att köpa en kaffe så har ni länk till Swish och Ko-fi i beskrivningen. Tillbaka till videon. When an American journalist interviews someone like Vladimir Putin, the whole point of the interview is to say I'm a good person and you're not. And that interview was aimed at his colleagues in the newsrooms in the United States. Alltså, när en annan amerikansk journalist än Tucker intervjuar Putin så är det bara för att godhetssignalera. Det är inte för att höra på vad han säger. Och där har han en poäng många gånger, och det gäller även för svenska journalister. Så agendan med intervjun är inte att få ut information, vilket borde vara en journalists viktigaste uppgift, utan agendan är att berätta hur bra jag är till mina kollegor som också är journalister. Det funkar naturligtvis inte. Det bidrar ingenting till samtalet. I'm a good person. Why are you such a bad person? You're committing genocide. Okay. That's not fruitful, and that's certainly not my role. I care what God thinks of me, what my wife thinks of me, what my four children think of me, and that's all I care about. So I don't need to prove that I'm a good person. I want to hear Vladimir Putin talk so people in my country can assess what's happening. Alltså, han vill höra Vladimir Putin prata för att befolkningen i USA ska kunna bilda sig en bättre uppfattning om vad det är som händer egentligen. Och det tycker jag är fine. Som sagt, vi vet ju att Putin alltid ljuger, det vill säga som journalist, som jag för den delen, ni som är ute i debatten, ni som pratar, ni som syns, måste man ta med sig det här kritiska tänkandet och hjälpa de som kanske inte är lika insatta i säkerhetspolitik och hur Ryssland fungerar att ta det de säger med en nypa salt. Men varje gång vi lyssnar på Ryssland så lär vi oss någonting mer av Ryssland. Och då, under förutsättning då att vi tittar på det kritiskt.
Så jag tycker i grunden att det är positivt att vi lyssnar på Putin. Inte att vi tar det han säger okritiskt, tvärtom. Men att vi får ut information där gör att vi kan bättre läsa av dem och bättre anpassa oss själva. Men som sagt, då kommer också hans budskap komma ut till fler, och ryssarna är experter på att sprida. De har sanningen här ute och sen så skickar de in massa andra icke-sanningar, alltså lögner, i syfte att muddy the waters, som det heter på engelska, alltså att göra den totala mängden information så stor att alla människor blir så förvirrade och så. Men jag stannar där. Skriv i kommentarerna här nere vad ni tycker om den här intervjun och om att Tucker inte gör det Putin. Ni kan ju lyssna på mig tidigare om ni inte har gjort det, när vi gick igenom själva intervjun, mina liksom allmänna tankar kring det här. Och ja, det stärks ju egentligen av den här, när Tucker intervjuas och det han säger. Han är en speciell karaktär, jag delar absolut inte hans världsbild, men det finns en del sanningar och en del bra saker från honom, precis som det finns hos de flesta människor där ute. Och som vanligt gäller att vi använder vårt kritiska tänkande hela tiden när vi lyssnar och när vi värderar den informationen som finns. Men vi stannar där som sagt. Glöm inte på vägen ut att gilla videon, prenumerera på kanalen, dela gärna videon med någon som ni tror skulle ha nytta av den. Det är så kanalen växer, det är så jag kan fortsätta göra det här. Vill ni stötta kanalen mer handfast ekonomiskt, så får ni jättegärna gå in på 9xg.se. Köpa lite coola t-shirts och sweatshirts, då stöder ni kanalen. Ni kan följa mig på sociala medier, ni kan också köpa mig en kaffe nere i beskrivningen på Swish eller gå till kofi.com/maxvillman och bli månadsmedlem. Och då får ni tillgång till bland annat möjlighet att ställa frågor till mina podcastgäster innan jag intervjuar dem, så kan ni få era frågor ställda under den intervjun. Och naturligtvis framförallt så stöttar ni kanalen, vilket gör att jag kan fortsätta här. Men tack för att ni tittade, och som vanligt till nästa gång, det här är Max, fly safe.